Sådär ja, ja, gapa stort nu så ska vi se. Det är över snart. Nej, jag skojar bara. Nu ska jag sluta fåna mig. Låt mig bara lägga undan instrumentet här. Hej på dig och välkommen hit. Det är jag som är veterandoktorn och idag ska vi titta lite närmare på min Saab 95. För dig som inte har helt hundra koll på bakgrunden så kan jag säga att jag har en hel del problem med bilen just nu. Den överhettar, den är väldigt slö. Den drar mycket olja och jag är ibland tjurig att starta så. Säkert mer än en orsak till allt detta. Men i förra videon så gjorde jag en enkel diagnostik med ett kompressionsprov. Och gjorde då en del lite tråkiga fynd där. Och nu tänkte jag gå vidare och titta lite närmare på vad det kan vara för orsak. Jag har då framförallt två cylindrar med lägre kompression. Och i det ena fallet så misstänker jag att det är något problem med toppen. Otät ventil eller liknande. Medan på den andra sidan så tror jag att det är mer troligt att det är kolvringar, slitage i cylinderloppet eller så. Och nu ska vi se om vi kan bekräfta detta. Och då har jag skaffat mig en sån här enkel inspektionskamera. Finns att köpa på flera olika ställen. Just den här är från Biltema. Den fanns i lager. Jag bor nära en butik. Och den verkar ha helt okej prestanda. Jag tänker jag kanske återkommer med närmare utvärdering av den här modellen längre fram. Skulle du vara intresserad av det? I alla fall, den kostar typ 1300 spänn. Finns billigare, finns mycket dyrare. Jag hittade varianter upp till över 10-15 000. Men den här tror jag ska kunna duga. Den är relativt smal i själva optiken. Jag tror 7 mm. Så den kan komma in genom tändstiftshål och så. Och den har en inspelningsfunktion som vi ska använda till den här videon. Färdig snackat. Jag har förberett här så vi kan direkt ta en titt ner i cylinderloppen. Sådär, då har jag gått runt till passagerarsidan. För jag tänker det kan vara mest logiskt att kolla i cylindrarna i nummerordning. På en V4 så är cylindrarna numrerade då 1 och 2 på passagerarsidan. 3 och 4 på förarsidan. Så vi börjar titta ner i ettan. Och då kan vi komma ihåg där från senaste testet. Att där hade jag en måttligt nedsatt kompression. Har glömt exakt men det kan jag ju lägga in här. Men jag tror det var kanske 5-6 kilo. Alltså ungefär halva den kompressionen man kan förvänta sig. Och sen steg den till över 10 kilo med ett vått-test, alltså med olja i loppet. Och det skulle ju tala för slitage i cylinderloppet, slitna kolvringar, alltså läckage från av kompressionstryck från förbränningsrummet via cylindern förbi kolven ner i vevhuset. Så jag ska bara starta inspelningen här. Det är första gången jag använder den här kameran. Så ni får ha lite tålamod med mig. Ska vi se, kikar vi in här. Ja, vad ser vi här då? Vi ser toppen på kolven. Som är rätt så sotig och svart. Så att man kan ana att den kanske bränner en del olja, kan man gissa på detta. Och det har jag ju också tecken på. Den verkar ju förbruka en hel del olja. Både läckage och att den faktiskt förbränner. Ska se här. Jag tänker att jag ska försöka dra runt. Jag har ett spärrskaft där framme så jag kan dra runt via remskivan på V-axeln. Pausa lite här. Skulle helst ha fyra händer här nu så jag kunde både dra runt och titta samtidigt. Vi ska se, vi stoppar ner den här lite. Så, lämna kameran där. Och samtidigt ska vi veva runt lite. Jag kanske kan ha nytta av en assistent. Jaha. Har du rent av tid för det? Ja. Kanske. Absolut. Nej, det går inte. Så jag använder den här då.
muppen på. Går det härifrån? Jag stod där igår i alla fall. Kan du styra in den på den, tror du? Den sitter mer. Filmar vi här. Oj, titta så fint. Kolla här, ja. Nu är den på väg upp igen. Fint, vad innebär det? Ser det fint ut? Eller bara att kolven går fint? Ja, det var så fint att se när det rör sig. Det var mest det. Okej, men om du drar ner den i botten igen där då. Så nu vänder den. Nu har den varit uppe på över dödläge. Ser vi kolven försvinna neråt. Lite till. Där är den nog. Lite. Nu är den nog i botten. Mm. Nu ska vi se här. Det är ju ett ganska ansenligt glapp mellan själva kolven och cylinderväggen. Det fylls ju då av kolringarna och det kan vi nog inte riktigt se med den här utrustningen. Jag ska se om jag kan komma närmare kanten. Nej, man kommer inte kunna titta ner så i detalj. Men om vi tittar runt här lite nu så ser vi ju. Det är ganska svart på kolven. Tack så mycket, Peter. Ja, jag tänkte försöka. Och sen här är, ja, det hade varit intressant att få din åsikt. Jag tänkte försöka snika mig in. Ja. Om jag tittar i kanten på kolven här så är det lite. Det ser nästan lite gropigt ut, skulle jag säga. Ovansidan där. Och sen här är väl lite tvärgå, eller lite. Lite repor på cylindervägen där. Repor som går i vertikal riktning. Alltså i själva cylindrens, eller i kolvens riktning. Så att säga. Så det är ju lite repigt det här loppet. Nu har jag svårt att se hela vägen runt. Jag ser liksom bara ena sidan. Där är en ganska djup repa. Mm. Du ser där? Ja. Det är ju, man skulle ju vilja känna med nageln eller så, men det här ser ganska djupt ut. Du får låta någon nagel växa riktigt långt så du får in den i tändsticksålet. Väldigt smalt finger. Mm. Det här, det ser nästan ut som något instansat. Du ser de små groparna där. Ja, konstigt. Det ser märkligt ut. Det ser nästan ut som att man har stansat in ett serienummer på insidan. Det har man ju uppenbarligen inte gjort, men det ser ut som det. Ja. Och sen så själva. Vi ser själva. Du står lite illa där, känns det som. Nej då, jag står bättre här än när jag drog runt mot. Du ser själva kolven där är ganska svart och sotig. Men där är någonting, någon grop eller något. Ja, men det är ju liksom inga tydliga, alltså större skador. Nej. I kanten på kolven, vad man kan se här. Inte på alltså den här som sidan. Att det fattas bitar och så. Vi försöker vinkla så att vi tittar lite. För vi ser ju den liksom bortre. Ja, den, för nu lutar ju de här cylindrarna för att det är en V-motor. Så vi ser ju den väggen som är mot mitten på motorn, så att säga. Så nu vinklar jag skåpet här och försöker se. Jag försöker få in det rakt och sen vrida, så då borde jag kunna se den, om det går eller säkert. Jo, kanske. Den närmare väggen. Oj, det är rätt djupa hack där, tycker man ser. Ja. Kom väldigt nära kolven där. Jag ser om jag kan. Ja, det är inte helt lätt det här. Där är någonting, gropa. Men de är inte jättefarliga. Nej, och nej, precis. Och de är ju mer mitt i. Ja, det är ju inte hål. Nej. Men lite gropigare. Ja. Det är nog svårt att få en bild hela vägen runt. Man skulle ju vilja se ventilerna egentligen. Mm. Man ska se om det finns ett tillbehör här för att titta i 90 graders vinkel. Jag ska sätta på det, får vi se. Har vi den här enkla lilla finessen då, att man skruvar dit en liten spegel precis framför själva kameraöppningen här då, eller själva objektivet då, lilla objektivet, så att den
den är 45 graders vinkel då, så att man får ut ljuset 90 grader och även filma då rakt åt sidan istället för rakt fram. Borde vi kunna få lite bild snett upp mot toppen, tänker jag. Det är bra styrka i den, för när du vinklar den mot mig så blir jag bländad. Alltså det är ju bra krydda i den. Okej, och då har vi på vinkeloptiken här nu då. Eller optik kanske, ja, det är ju en spegel, så någon sorts optik. Och så petar vi in den och ser om vi kan se lite uppåt, tänker jag. Jajamensan. Jag ser med ventilerna också. Jag ser om jag kan sänka ljusstyrkan. Det blir lite ljusartefakter där. Och då är vi... Mm-hmm. Här är en ventil som öppnar lite nu när vi är i botten. Vet ju inte om vi är på kompressions eller avgasfasen här. Då kan vi gissa att det borde vara avgasventilen som håller på att öppna. Eller insug som håller på att stänga precis där då. Men nu är det inte den bästa bilden här tyvärr. Så att man ser inte jätte bra. Ut som båda är lite öppna. Ja, där är väl ett litet överlapp precis där, va? När insug, stänger, avgas, öppna. Då vill man väl ha någon liten, några graders överlapp där. Jag menar, ja, jag är ingen expert, men man vill ju egentligen se om kanten är skadad på något sätt. Det kan jag inte se något uppenbart tecken på här, och det var inte det jag trodde heller på den här sidan. Att det skulle vara någon bränd ventil eller så. Vill du prova och dra runt där lite, Peter, så ser vi om de verkar röra sig som de ska. Nu så, nu ser jag att ventilen öppnar betydligt mer där. Mm. Antar väl att det är avgasventilen som öppnar helt här nu då, eftersom den är på väg upp kolven. Den öppnar ju fint. Oj, och där kom kolven. Märkte jag, för den tryckte på kameran. Okej, okay. Ja. Jag fortsätter. Ja. Nu kom den upp där, nu ser jag den. Nu vänder den ner. Nu ser jag. Där, och nu ser vi. Ja, nu är, oj, jag kan faktiskt se ut här i insuget, tror jag. Kan jag se att insugsventilen har öppnat också. Nu är du på väg ner här. Och det är avgasventilen som är mest misstänkt. Det är ju den som brukar ta skada, för det blir varmast på avgassidan. Men det ser... Ja, tack så mycket. Ja, ja. Det ser fint ut, kan man säga. Så att det är... Då kan vi väl sammanfatta. Cylinder nummer 1 så ser vi ganska djupa repor som är i lodrätt led då, alltså som är tecken på att kolvringarna skapar eller har skadat cylinderloppet. Och som kan stämma med att vi har dålig kompression som blir bättre när vi häller i lite olja. Och det lilla jag kan se här, tyvärr inte optimala bilder, men det jag kan se, så ser ventilerna helt okej ut. Så då tittar vi i cylinder 2 lite snabbt också. Där borde det se bättre ut. För där har vi bra siffror. Och då är det betydligt lättare att komma åt där också. Det är en fördel. Ser lika oljigt ut. Det är också en sak att titta efter. Om vi skulle se att ett förbränningsrum är mycket renare, så kan det vara tecken på vattenläckage in dit. För då blir det ju som en invändig ångtvätt, kan man säga där då. Ifall det är ett större vätskeläckage in i förbränningsrummet. Här är kolven nästan i topp nu, så att här ser jag inte så mycket mer än själva kolven. Och den ser likadan ut som på andra sidan, och det är ju då bra, kan man säga. Önskvärt. Får jag låna din expertis igen, Peter? Ja. Det är inte lätt att hinna med något annat. Men huruvida det är expertis vet jag inte. Men... Ja, du vevar runt väldigt fint, får jag säga. Va?
Du drar ju runt mot dem väldigt fint. Ja. Är det det jag ska göra igen? Ja. Mm. Om du inte vill ha mer stimulerande uppgift. Ja, kanske. Vill du hellre titta kanske? Där. Då ska vi se. Nu åker väl kolven ner. Jajamän. Här har vi faktiskt lite ytrost istället. Nu ska vi se. Oj, nu kommer det upp igen. Nu vänder den precis. Okej, här har vi... Jag skulle egentligen kunna räcka över den här till dig, Peter, om du också vill. Duras lite. Du ser det som en fräst, liten klack eller någonting in där i. Det är svårt att säga om det är det. Ja. Om det är någon maskinbearbetad grej eller om det är en flisa som har gått. Ja, kan vara. Du ser själva cylinderloppet här. Mm. Så är det inte alls lika mycket repor. Men däremot är det ytrost. Ja. Det var när det läget den stod i många år då. Man kan tänka att den har stått med lite fukt i här. I och för sig att det är fukt här men inte i den andra cylindern. Ja, det kan ju bara vara att den stod med ett tändstift lite dåligt åtdraget eller något i den stilen. Men det kan ju också vara att det har kommit in vatten där av någon anledning. Men inte i den andra cylindern. Det ser ju inte så fint ut i alla fall. Nej, det gör det inte. Nu sitter det nog till stor del rätt så högt upp. Ja, det måste ju vara vändkanten man ser där. Det är väl vändkanten som man ser mitt i här va? Så det är väl precis egentligen ovanför vändkanten som är mest rostigt. Ja. Så det påverkar kanske inte så mycket då hur kolvringarna tätar och så. Men det är ju också ett tecken på att man skulle behöva åtminstone hona det här. Det är ganska mycket cylinder kvar ovanför kolven. När kolven är liksom i toppläge. Ja, det får man säga. Vill du dra den lite till så ska jag notera var den stannar. Om det verkligen är vändkanten där. Jag ska se till att få en bättre bild igen. Nu har jag en bra bild på den. Nu kommer den upp. Nej, den vänder högre upp. Jaha. Det är en kant till ytterligare lite högre upp. Ja, men det är ju kolvringarna. Det är väl, ja, det måste vara någon av kolvringarna som har gjort det märket. Så måste det ju vara. Ja. Okej. Så det är ju inte bra. Då är det ju ytrost i cylinderloppet och den delen som ringarna löper mot också dessutom. Så det är ju inte bra. Konstigt att det är så bra kompression där ändå. Det klarar en hel del. Ja, innan precis. Det börjar märkas. Ja, skönt. Ja. Den ser inte alls lika rost ut på ettan, men där var det ju de här djupa skårorna istället då. Så det är ju, ja, den är ju uppenbarligen i värre skick trots att det inte är rostigt där då. Okej, men då har vi den mest spännande tycker jag. Nummer 3, där vi har 0 i kompression. Och det får mig att misstänka att vi har en ventil som inte alls tätar i första hand. Eller kanske ett hål i kolven. Spännande! Då tar vi en titt ner i cylinder nummer 3. Och vad är det där? Här ser vi något. Inte fullt så dramatiskt som ett hål i kolven. Toppen på kolven ser för övrigt ganska lik ut här också. Den är relativt sotig. Tycker mig minnas att ettan var mer sotig än så här. Men ändå. Men här i kanten på kolven. På två ställen tror jag. Så ser det väldigt ojämnt ut. Nästan liksom lite
smält ut skulle jag säga. Det är svårt, det är inte en högupplöst bild detta. Det är inte helt lätt att säga säkert. Jag ska se om jag kan titta. Jag tyckte det var på två ställen. Men det ser nästan ut som... Det är väldigt ojämnt precis i kanten på toppen på kolven där. Och det är klart, en tillräckligt stor skada i kolven eller cylinderväggen gör ju också att kompressionen smiter förbi även om man har olja i loppet. Det tätar ju bara väldigt små läckor med olja då. Men det där ser ju inte så snyggt ut. Själva cylinderloppet, det här ser också väldigt ojämnt ut. Kolla! Liksom, som nästan sågtandat i kanten. Oj. Så är det små hack i toppen på kolven också. Men om det kommer från ventil. Där har vi det ojämna. Hur ser det ut i? Ja, det ser väldigt grovt ut. Väldigt skrovlig yta liksom ovanför där i cylinderloppet. Det ser inte alls snyggt ut. Jag ska sätta på den här lilla vinkeloptiken också och kika. Och här har vi då antagligen insugsventilen. Någon liten på där kanten. Men annars det kan se sig bra ut. Men där har vi definitivt en skadad ventil också. Okej, lite snabbt för sakens skull då, så tittar vi också in i cylinder 4 som ju också var rätt så frisk i komptestet. Men det kan vara kul för jämförelse. Här har vi också en väldigt oljig kolv. Jag tycker att 3:an var mindre oljig. Och det behöver ju inte vara bra tecken då. Det kan ju vara att vi har vattenläckage också som tvättar loppet. Nu har Peter tyvärr fått gå hem här. För att jag har spänt drivremmen lite så att det går att vrida runt med hjälp av fläkten. Så kan jag sköta det själv lite mer. Trodde jag i alla fall. Oj. Sådär ja, nu så ser vi här. Okej. Som sagt, kan vi se. Vi har en oljig kolv har vi. Någon typ av lite halvmåneformad upphöjning nästan där, men jag tror bara det är koks. Och om vi vrider runt här. Ja, men där har vi samma typ av avfasade kant i kolvtoppen, så det ska vara så. Det vill kanske få markera. Kolvar är ju inte helt symmetriska, de är ju lite ovala i formen, så det är väl för att markera så att man sätter den på rätt håll då. Men det såg ut, det speglar sig så att det ser ut som att det var ett jack i cylinderväggen, men det är det alltså inte. Och själva cylinderloppet här, vi ser en del repor, men här är inte någon direkt ytrost här, till skillnad från nummer 2. Och det är inte alls lika djupa jack tycker jag mig, eller djupa repor tycker jag mig se, som det är i ettan. Men den ser ändå inte helt frisk ut. Vi kikar på ventilerna också för sakens skull och se om vi kan få någon jämförelse där. Det kan ju vara lite intressant. Det är också lätt att det blir smuts här på den lilla spegeln och då ser man ju ännu sämre. Då ska vi se. Kikar vi in här. Nu har vi nästan helt öppen ventil. Som ser väldigt koksig ut. Men det jag kan se av den. Man ser ju inte hela ventilerna, vilket gör att det var lite mer ren tur att jag såg skadan då på trean där.
Jag ser bara halva omkretsen ungefär på ventilerna. Men här kan jag inte se någon uppenbar skada. Jag kan se en hel del koks. Och om jag försöker titta över på andra ventilen här så är den lite mer ytrostig, får man tro att det kanske är insugssidan där. Det är inte lika mycket sot på lagring. Men den är... ja, den ser hel och fin ut. Så ventilerna ser helt okej ut på fyran. Och då var det färdigt med det checken. Har vi kollat alla fyra cylindrarna och hittat en hel del tråkigheter. Tja, vad kan man säga om det här då? Det var väl inte direkt några roliga fynd. Men inte heller överraskande med tanke på hur väldigt mycket problem jag har haft med motorn hittills på Saaben. Det är ju, ja, den startar och går oftast, men annars presterar den ju väldigt dålig på alla tänkbara sätt, kan man säga. Ja, jag har gått igenom det innan, men dålig bränsleförbrukning, väldigt långsam, överhettar, svårstartad, går lite ojämnt. Ja, en hel del av det kan också vara tändinställningar, förgasar och så, men nu vet vi att det är definitivt en del mer allvarliga grundläggande mekaniska fel på motorn. Ja, i alla fall. Tack så mycket för att du tittar. Jag vill gärna ha förslag på vad jag ska göra härnäst. Jag är själv sugen på att göra en närmare titt. Nu har jag ju sett via kameran här, via min inspektionskamera. Men att lyfta topparna, det hade väl varit kul. Och se hur det faktiskt ser ut på riktigt. Och ta av toppen och titta noga. Kolla ner och känna på insidan på kolvarna och cylinderloppen där. Och få riktigt svart på vitt hur illa det ser ut i verkligheten. Jag är sugen på att göra det som nästa steg. Vad tycker du? Sen är frågan långsiktigt. Vad gör jag med den här bilen och motorn? Jag är väldigt förtjust i den här Saaben. Den har en hel del brister. Både i karossen och mekaniskt. Men jag är väldigt förtjust i historiken. Jag gillar modellen. Det är kul att ha ett rejält projekt att ta tag i också. Och göra mycket innehåll till er, kan jag tycka. Det är roligt att ha något att jobba med lite långsiktigt. Vad tycker du? Ska jag köra vidare här? Och vad är nästa steg i så fall? Ska jag lyfta ur motorn? Vill ni se ett motorbyte eller en renovering av den här motorn? Jag har ju också originalmotorn liggande jämte bilen. En silvermotor då. Och frågan är om jag ska titta lite mer på den kanske. Jag vill ju såklart göra en närmare noggrann inspektion av motorn som sitter i. Men beroende på vad jag hittar där, kanske det är bättre att jag satsar på originalmotorn. Eller så renoverar jag båda två. Det är alltid bra att ha en i reserv. Ta gärna emot dina synpunkter på detta och goda råd också. Och tips på om du vet någon som är duktig på V4-motorer. Jag kommer ju behöva hjälp av en mekanisk verkstad och så. Jag kan inte borra blocket själv och sådär. Jag ska göra så mycket som möjligt, men jag kommer ju behöva expertis också. I alla fall, alltid lika kul att du kommer hit och tittar. Vi ses i nästa video. Ha det bra!